Så, då har vi lite fler filmtips för er. Först ut är filmen 2012 som handlar om jordens undergång och hur vi ställer oss till den. Den här filmen handlar om, som sagt, domedagen, jordens domedag. Och man försöker förutse det här på flera olika sätt, och man försöker också varna befolkningen i hela världen, men man gör det tydligen lite för sent. Som svar på detta så har man då gått ihop flera nationer och byggt jättestora båtar, eller ark, där ryms flera typer, eller massvis med människor, djur och andra saker som kan vara värt att föra vidare till nästa generation. Sen får man då följa några personer i deras kamp för att överleva denna domedag. Och hur det går för dem, det får ni se. Det här är Blu-ray-varianten, och den hade, bildkvaliteten var väldigt bra, även ljudet. Mycket datanimerat självklart, men vad ska man säga om sån här katastroffilm? Påminner jag ju också väldigt mycket om Independence Day och The Day After Tomorrow och sådär, och känns lite utdragen, men klart sevärd och snygga effekter, så den får en 3 i betyg. Nästa film är The Taken of Pelham 123. Det handlar om den här killen, John Travolta, som spelar bad guy mot Denzel Washington, som är vanlig arbetare på tunnelbaneföretaget som har hand om New Yorks tunnelbanor. Och ett tåg blir kapat med x antal gisslan. Och hans Denzel då sitter just för den här dagen på trafikledningen och får ta hand om det anropet, nödanropet från tåget. John Travolta begär 10 miljoner dollar i lösensumma för att släppa gisslan, och vad han egentligen vill, det får ni se när ni kollar på filmen. Den här filmen är väl ingenting som sticker ut, gör utslag på radarn, men helt okej film att titta på, en actionfilm som man kan kolla på en regnig söndag eller någon dag som man har lite tid över. Den får en 3 också. Sen har vi Harry Potter och Halvblodsprinsen. Själv tycker jag, jag tyckte väl att Harry Potter-filmerna var väl helt okej. De första filmerna, sen tycker jag väl att det är som Lost, att det bara har spårat ur. Och jag vet inte riktigt vilken film det här är i serien, men nu har de, ja, det känns inte riktigt Harry Potter längre som det var med de första filmerna, och han ser verkligen inte ung ut, och ingen utav dem som är med som ska spela barn tycker jag ser allmänt unga ut, utan de ser bara gamla ut och är allmänt nersminkade för att se unga ut. Och som vanligt när det gäller Harry Potter, för min del så är det så mycket som händer så att jag tappar greppet efter bara någon minut, och sen så blir hela filmen i stort sett helt ointressant. Så från att ha varit ett Harry Potter-fan till någon som gärna trycker på stoppknappen, så får den här faktiskt en 2. Självklart kan jag förstå om man är lite yngre att det kan vara kul att kolla på alla effekter och alla saker som händer i filmen och saker som man kanske vill hända eller vill ska hända och så. Men nej. Det var ingen film för mig, och jag nöjer mig med de första filmerna som kom. Så den får en 1. Så, det var lite filmtips. Tack för att ni har tittat. Ha det bra.